Jag heter Lola Ivarsson och är gift med Anton och vi har 3 barn tillsammans. För 16 år sedan så flyttade vi till den här gården och det är Antons föräldragård. Och det fanns mjölkproduktion på gården och vi bestämde oss för att fortsätta med mjölkkorna och ville utveckla företaget till vårt egna. Eller vi har alltid haft en tanke att vi ska kunna sköta djuren och gården själv. Alltså som en person. Och har byggt efter det. Och sen har vi också velat vara så självförsörjande som möjligt på gården. Så vi odlar ju spannmål och vi odlar åkerbönor och vall till korna som vi använder som foder till korna. Vi är väldigt intresserade av korna och deras välfärd och vi tänkte att på något sätt kunna bygga ett kalvstall där korna kunde liksom lösa kalvningen och gå med sin kalv och samtidigt som den mjölkades i roboten och kunde sköta sig själv liksom. Samtidigt så frågade vår minsta dotter Anna eller varför korna och kalvarna inte gick tillsammans. Så då landade vi i den tanken att vi skulle ripa ett stall med ko och kalv. Vi har 75 årskor ungefär. Efter de har blivit mjölkade i roboten så blir de sorterade till sin kalv om man har en kalv. Träffar man kalven i en ströad yta där den kan vila, umgås med sin kalv och sen ger den kalven di. Det finns vatten i boxen men inte mat. Så när kon är färdig med sin kalv så måste hon gå ut på sommaren på bete eller på vintern så får hon ju gå ut i stallet och äta. Så sköter hon ju sig själv så hon går ju runt liksom genom roboten in till sin kalv och sen går hon ut och äter. Och det funkar väldigt bra att hon roterar själv. Man ser också att efter en vecka ungefär att korna börjar och man ser henne mer inne i stallet med sina kompisar så att hon liksom kan lägga sig och idissla inne i stallet. Vi har valt att ha ko och kalv tillsammans i upp till 5 veckor. Det bästa med systemet är att få se samspelet mellan kor och kalvar och att man ser hur de ändå på ett ganska så naturligt sätt får umgås med varandra. Med väldigt små medel faktiskt. Det är ju en box som vi har byggt där kor och kalvar får träffas. Det tycker jag är det absolut bästa. Att få se dem tillsammans. Sen att systemet funkar bra hos oss. Det liksom är rätt så självgående. Har vi minskat tiden med det här att man ska ge kalvarna mjölk på spann till exempel. För att det sköter ju sig faktiskt själv. Det som man måste lägga tiden på eller kanske inte måste, men det som man lägger tiden på det är ju att studera ko- och kalvparet så att det fungerar. Att kalven diar och får mat och att mamman tar hand om sin kalv. Men vi har ju byggt den här boxen så nära roboten och övriga småkalvar som vi ändå är där och pysslar om så att man går förbi där flera gånger om dagen och kan ha lite mer koll på dem. Vi har ju friska kalvar. Det är liksom inga sjukdomar, inga behandlingar, inget extra arbete. Att mamman har en väldigt stor betydelse i att kalvarna är så friska. Vi har inte behandlat en djurinflammation sedan vi startade upp det här nya ko-kalvstallet. Det blir en mindre stressig miljö för korna i början av laktationen. Just att de får komma in till en liten lugnare miljö och bara få vila tror jag har stor betydelse för kon också. När man delar på ko och kalv så brukar de öka ungefär 10 kilo i mjölk i roboten. Så det är ungefär så mycket som kalvarna dricker, tänker vi, varje dag. Och då ligger de ju på en ganska så normal mjölkproduktion. Men just det här att korna också har det gött efter kalvning. Och det säger också
klövvårdaren att en ko som runt kalvning som får vila mycket och gå på en mjuk bädd eller ett mjukt underlag. Det är inget system som sköter sig själv, utan man måste vara intresserad av kor och kalvar och ha liksom ett djuröga och se så att systemet funkar. Oftast, eller här har det funkat för det allra mesta, men så kan det ju vara en kalv som liksom kanske mår lite sämre eller en ko som mår lite sämre, och då måste man vara snabb och hitta de här djuren. Jag hoppas jag kan hjälpa liksom andra som vill börja med ko-kalvsystem. Jag vill hjälpa andra som är intresserade av att bygga för ko-kalv. Jag vill inte att det ska vara som när vi ville bygga och hitta information. För att det var jättesvårt och man kunde inte hitta något stöd någonstans. Det var ingen som visste vad det var, och det var många som sa att det var liksom en dum idé att vi skulle bygga. Man fick liksom inget stöd från någon egentligen. Jag kan säga att jag vågar säga aldrig gå tillbaka till ett annat system. För att det ger så mycket positiva, att man ser hur korna mår bra och hur kalvarna mår bra och hur de mår bra tillsammans och hur de växer och utvecklar sig. Och jag tror faktiskt att mjölkbönder blir mycket lyckligare också och ser dem tillsammans. Alltså man gör ju något bra ju. Man blir ju glad när man ser dem tillsammans. Nu står ju inte jag där i flera timmar, men man kan ju komma på sig själv fortfarande och bara stå och titta på dem fast vi har hållit på i så länge. Att man tycker det är roligt varje dag. Det måste finnas ett intresse för ko-kalvsystem. Och sen ska man våga. Jag tycker att man ska våga om man vill.